är torsdag igen och det är dags att vi välkomnar våran underbara och stjärna som heter Jeffrey! Välkommen! Varm applåd! Hej Jeffrey! Hej! Ja, välkommen! Varsågod! Fina Jeffrey, kan du berätta om din resa i den här träningsbranschen? När började? Jag kan väl säga så här, det har ju jag har alltid varit liksom haft idrotten, jag har alltid legat mig nära till hans liksom, för jag har alltid gillat att röra på mig och tyckt att det var kul och gillat att spela fotboll liksom på efter man kom hem från skolan när man var yngre och sånt där, så jag har alltid tyckt om att på att röra mig och kulstötning som jag håller på med nu, den kom väl in. Den kom in ganska tidigt, den kom in runt kanske i 8-9 års åldern när jag heter, jag har ju gått i särskola, så jag har gått i, jag har fått lite extra stöd och sånt i och med att jag har haft mina svårigheter. Så har de haft, tävlingar på Kristinebergs IP för särskoleklasser då. Och det var första gången jag kom in och fick liksom känna på hur det var att stöta kula. Det var som sagt runt 8-9, så i 2-3 ungefär. Det var inte första jag tänkte på att jag skulle bli kulstötare när jag var 8-9 år. Utan det var ju som sagt var andra grejer. Jag höll på att hoppa längdhopp, inte hoppa längdhopp men sprang 60 meter och hoppa höjdhopp och sånt där. Så det var den första liksom friidrottsgrenen jag testade. Sen när jag började komma upp i högstadiet då, så de här tävlingarna som var på Kristineberg, de hade de gjort en, det var som nationella tävlingar för skolor från hela landet, så det var där jag började liksom, inte satsa, men det var liksom, jag började vinna de där tävlingarna och jag tyckte det var roligt, och sen så kom det in att de hade scouter där från ett idrottsgymnasium i Bollnäs, och det här var ju när jag skulle sluta i högstadiet, så ja, de bad mig komma upp dit och kolla skolan och pröva idrotten där och sådär. Så jag var där 2 veckor och testade och jag gillade det och sådär. Och sen när jag skulle börja gymnasiet, så sökte jag in där helt enkelt och kom in där, och det var ju runt 2000 då. Så det var ju där det började, kan man säga. Mm, härligt. Och du har hittat dig själv individuellt. Ja, det var ju så just att jag har ju varit en person som har varit, vad ska man säga, idrotten har ju gett mig så mycket självförtroende. Och jag har fått många av mina vänner liksom genom idrotten och genom, liksom genom skolan som jag gick på. Och, det var en väldigt stor och viktig upplevelse för mig liksom, att få komma in på den där skolan. Apropå vad den du säger, hur idrott påverkade din livsstil? Som jag fick komma in lite på där, det var just att jag har varit väldigt liksom, tillbakadragen och lite inte vågat ha kontakt med kompisar och liknande liksom, just för att jag har varit så rädd för vad folk ska ha för fördomar om mig, och när jag berättar att jag har en utvecklingsstörning och sådär. Så jag har ju liksom dragit mig för att ta kontakt med människor, och den här, liksom, idrotten har gjort att jag har öppnat mig, som att jag på ett sätt tvingats vara bland andra så att säga. Så den har gett mig jättemycket och det är jätteroligt verkligen. Som internationella tävlande, vilken upplevelse har du fått när du besöker andra länder och träffar andra människor? Ja, jag kan ju berätta lite historien lite snabbt. Det är ju så här att vi, som jag berättade, jag har ju tävlat i Paralympics då, så att jag har ju en funktionsnedsättning, en lätt utvecklingsstörning. Och den klassen jag tävlar i, de var avstängda från Paralympics, alltså från världens största tävling under 2 paralympiska spel. För det kom fram att år 2000 i Sydney, så var det ett basketlag från Spanien. Spaniens basketlag, de tävlade där. Och de var jätteduktiga och de liksom vann tävlingen helt överlägset. Sen när de kom hem så
var ju liksom, alla ville ju intervjua dem och göra liksom uppmärksamhet till dem och sånt där. Och så var det en reporter där som hade börjat gräva lite mer i dialoget. Och det hade kommit fram att nästan alla deras spelare inte hade någon funktionsnedsättning. Så de hade fuskat helt enkelt. Och det var ju väldigt stort liksom. Det var ju en stor skandal liksom. Att det skulle hända. Så de kom ju på det, de som bestämmer det och bestämmer liksom i Paralympics. Och de var då stänga av oss just för att de inte kunde bestämma vem som var utvecklingsstörd då. Det påverkade liksom hela våran klass, och de var då stänga av hela våran klass liksom. Mm. Så det var ju jättetufft, och jag var ju beredd på att åka dit redan 2004. Det var mål, ja, det var mitt största mål redan 2004 i Aten. Det var den första spelen som vi blev avstängda i. Mm. Och det var ju tänkt liksom att jag var ju jättetaggad för att åka dit och för att visa upp mig, för att vara med på världens största tävling. Liksom. Så vi var till och med på ett träningsläger där i året innan 2003 för att kolla in staden och kolla in liksom hur det såg ut där vi skulle tävla och sånt där liksom, för att förbereda oss liksom. Då fick vi veta det där på träningsläget att ni kommer inte få vara med liksom. De var förbundskaptenen som berättade liksom. Men vad hände sen? Ja, alltså de började väl någon sorts, alltså grejen var ju så här att de startade istället för Paralympics för vår klass, så startade de någonting som hette Global Games. Som var tävlingen för de med utvecklingsstörning, för att de skulle få en stor tävling att vara med på. Men det var ju liksom inte riktigt samma sak. Det var ju inte riktigt stor uppmärksamhet, det är ju liksom inte lika stor tävling medialt sett liksom. Men det var ju ändå första tävlingen liksom, första riktiga internationella tävlingen. Mm. Och den arrangerade de ju Bollnäs dessutom, som hade varit mitt hem i 4 år. Så det var en jättehäftig upplevelse att få vara där. Jag hade mamma där och min lilla syster var med och min morbror var med, kommer jag ihåg. Mm. Så det var jättehäftigt, och där lyckades jag dessutom ta min första medalj på ett mästerskap. Så det var ju verkligen, det var en stor upplevelse. En varm applåd, en till för Bollnäs. Underbart. Vilken klubb tävlar du med? Just nu kör jag med Huddinge Ice då. Det är en jättefin klubb. Liksom. Jag kom in där från att jag slutade. För jag slutade ju plugget där 2004. Ja. Så hade jag inte, när jag kom hem sen, när jag flyttade hem sen, så hade jag ingen klubb att tävla i. Utan det var, jag körde liksom lite på egen hand, och resultaten gick väl i därefter också. Det gick inte så bra, eller inte så bra, men jag stod stilla i utvecklingen liksom. Så höll jag på så där i ungefär två och ett halvt år. Så fram till, det är en helt annan upplevelse att man var på en klubb. Ja, så jag fick ju som tur var, de hjälpte mig via landslaget. Jag hade en tränare där som hjälpte mig och som hade kontakter i Huddinge då. Så de hjälpte mig att kontakta dem så att jag fick komma in där helt enkelt. Och det var ju det bästa som kunde hända liksom. Vilken teamkänsla har ni? Oj, det är en sån fin klubb. Jag hade, innan jag började Huddinge, så hade jag varit ett par månader i Hässelby, SK. Men jag trivdes inte riktigt där, så jag la ner. Så då blev det liksom att jag kom till Huddinge helt enkelt sen. Och Huddinge är en jättefin klubb, och de var ju verkligen välkomnande mot mig och liksom var glada liksom att de hade fått in en så duktig kille liksom i klubben och så. Och jag blev ju lika mycket inspirerad som de blev liksom, och den stoltheten du kände. Ja, precis. Ja, det var jättehäftigt, och just att komma in i en klubb och få nya träningskompisar och liksom, det gjorde ju att man blev ännu mer motiverad att träna också. Man blev liksom, det här ska vara roligt, det ska bli att gå till träningen idag liksom. Det är den som jag ska uppmärksamma, att det är en del av ditt liv. Ja.
när du är på den här träningstiderna kan man säga. Man träffar alla andra och välkomna och sen den teamkänsla. Så, tycker du att den är också jätteviktig för dig? Ja, alltså den har ju varit helt, alltså den har ju haft så stor inverkan på mig som person att just som jag berättade där att jag har varit väldigt tillbakadragen och tystlåten tidigare och gjort att, det har ju gjort att jag har tvingats öppna upp mig på ett sätt som alla märker och ser som är runt omkring mig och liksom alla omkring mig säger liksom att det har hänt så mycket bara på de senaste åren. Och du blomstrar ut. Ja, och det är det som är så roligt. Och liksom bara kunna sitta så här med dig och prata så här. Och liksom att det hade aldrig varit tänkbart för mig för ett antal år sedan. Liksom. För jag hade inte haft styrkan och vågat göra det. Liksom. Mm. Det betyder att den idrotten har räddat dig. Ja, den har räddat mig väldigt mycket. Och den har liksom fått mig, som sagt, och den har öppet upp hela min värld på ett helt otroligt sätt. Din passion kom fram och att du kan presentera att det här är jag. Ja, precis. Jag. Och just att man, när det har börjat gå så här bra också för mig, när jag liksom har, när jag har vunnit, kommit på bra placeringar och liksom tack vare all min träning och mitt slit och det har ju stärkt mig ännu mer och jag har liksom att folk runt omkring när man sett mig i TV och sånt där liksom att de har liksom fått upp ögonen för mig och blivit inspirerade och det blev jag ju också jätteglad för. Liksom. Det är en unik belöning för dig att oavsett du kämpar och du är sliten, du är svett, alltså det här är en unik belöning, va? Det har varit så, alltså just att jag kan öppna upp mig och att jag kan att jag liksom vågar och att jag har fått kompisar som jag inte hade troligtvis fått annars. Jag har fått se så mycket i världen. Jag har varit runt nästan hela världen. Få mycket erfarenhet. Jag har fått så mycket erfarenhet. Jag har fått liksom sett hur andra människor har levt sina liv. Och det har ju gett mig perspektiv liksom på mitt liv och hur jag lever och jag fungerar. Och det har ju stärkt mig otroligt mycket som sagt och jag är ju verkligen jätteglad och det är ju grejer som sagt jag aldrig hade, det hade nog inte hänt om jag inte hade haft min kulstötning liksom, tack vare den. Mm. Och samtidigt att nu du tar emot olika utmaningar. Ja, och det är det också som är grejen att jag är så, det är så otroligt för att alltså när jag liksom, som när jag var mindre till exempel, när jag hade gått till skolan så jag hade ju inga kompisar eller så jag gick ju bara hem och satt med och lyssnade på musik. Och det var det liksom, det var ingenting mer. Men nu vågar jag ju liksom prata mer med människor och ta initiativ till olika, till samtal och till liksom och sånt där. Och jag är så glad och stolt över mig och jag känner ju verkligen själv att jag har utvecklat så mycket som människa sedan bara några år tillbaka. Och det är fantastiskt. Jag är jätteglad. Du är en av världens främsta kulstöttare och bland annat du har vunnit, det kan du säga själv, VM-guld bland annat och EM-guld, både VM-guld, EM-guld utomhus och inomhus. Som sagt, jag har min silvermedalj från Bollnäs där, som var min första medalj som jag tog, som ju var, som sagt, det var en jättestor upplevelse. Och sen så har jag, och jag har ett guld faktiskt från Global Games också, från 2010 i Italien. Så, och sen framförallt min största medalj, min paralympiska silvermedalj från London för 4,5 år sedan. 2012. Ja, 2012. Att vinna priset i idrottsgalan med kongress med Sverige, fantastiska idrottare, var en stor upplevelse för dig. Ja, det var fint att du har sagt om det här. Kan du berätta lite mer om den upplevelsen? Oj, det är så svårt. Det är,
Jag kommer ihåg att jag innan jag fick det där priset, alltså veckan innan, när, för jag visste ju inte det här liksom, att jag skulle få åka till Globen och få ta emot pris där. Det fick vi veta ungefär en, ja, lite drygt en vecka innan. Så det var väldigt så här, nära inpå, och liksom man var nästan lite, man visste inte om man skulle våga åka dit där och ta sig modet och gå och ställa sig där uppe på scen inför hela idrottssverige liksom och allt det där. Så, men jag kände att jag bestämde mig för att det här är en jätterolig grej, och liksom just att få det här priset, och det är ju flera andra liksom som har fått det här priset innan mig som är liksom kända, så det var ju jättestor ära för mig liksom. Som året innan fick ju Patrik Sjöberg, fick ju den gamla höjdhopparen, fick ju pris, det priset året innan mig, så det är ju jättestort och jättehäftigt att få komma in där inför, som sagt, hela idrottssverige och liksom alla stora idrottare var där. Det enda som saknades, jag tror det var Zlatan som saknades där. Ja. Men vad upplevde du där när du står där och du ska ta emot det här priset och du ser så många i hela Sverige, internationellt, så alla tittar på dig? Ja, det var ju det som jag var rädd för innan också, som jag gick och vad alltså, drömmer du hela natten? Jag trodde faktiskt inte jag skulle klara det, men jag gick dit och bara gick. Sen när det var dags för min tur så då gick jag upp, och folk efteråt sa ju till mig liksom, men du såg ju jättelugn ut och jätte liksom, du såg ju verkligen ut som du visste vad du gjorde, och men jag var verkligen jättenervös innan, alltså inombords, och det var väldigt det är jag, och sen när jag skulle precis gå in och gå upp och prata där, jag hade ju inte förberett något tal så, utan jag sa ju bara dem jag ville tacka, och det var ju liksom det kom ju fram till folk liksom. Men din tal rörde hjärtat. Ja, det var många som kom fram till mig både under galan, men även liksom som skrev på Facebook och allting, att liksom, du var så duktig och du är så inspirerande och du var bästa talaren på plats, och så jätteroliga grejer och jätteinspirerande grejer för mig för att höra liksom. Jag som har varit en sån person som liksom, som fortfarande har liksom, som har svårt att ta kontakt med människor och liksom våga öppna mig, att jag vågade göra en sån grej liksom. Helt otroligt. Samtidigt, du uppskattar mycket att blev uppmärksamma din insats i idrottsbranschen. Ja, ja. Istället att det ska bli fokus på kan man säga de saker och ting som att... Mina svårigheter helt enkelt. Svårigheter. Ja, precis. Och det var ju det som är så himla roligt att och det kände jag ju även liksom just när jag fick komma till min klubb och allting, att de uppskattade mig som idrottare. De såg ju mig som kulstötare. De såg ju inte, alltså de visste ju att jag hade en utvecklingsstörning, eller jag inte visste, men de jag berättade ju liksom att jag hade svårigheter och sånt, men det var liksom ingenting som var, i alla fall som jag känner, att de såg som det som var huvudgrejen, utan de såg ju mig som kulstötare, och det är det som är så himla roligt. Och den respekten som jag har fått för det, och det har gjort mig, fått mig att växa så mycket också liksom, att jag kan så mycket liksom. Du inspirerar och motiverar så många, och du har så många följare, och nu du satsar ännu mer kan man säga i hela din resan och så många ungdomar som har jag förstått. Men hur vill du inspirera och motivera så många föräldrar och så många barn? Ja, alltså jag tycker idrotten, som jag har berättat där, den har ju betytt jättemycket för mig, och jag liksom, när man ska börja och sånt där, och om man börjar tidigt till exempel, då tycker jag då ska man hålla på med många olika idrotter. Det har ju jag hållit på med själv liksom. Vi spelar både fotboll och basket och innebandy och allt möjligt liksom. Och så jag tycker inte man ska fästa sig jättemycket vid liksom, och
bli bra på en grej, utan man ska göra det man tycker är roligt, och oavsett om det är idrott eller någonting annat, så liksom våga pröva och fortsätta, och liksom, tycker man inte det är roligt så får man pröva något annat helt enkelt. Mm. Till att hitta sig själv. Ja. Mm. Det är så intressant att jag har fått så många sms. Jaha, oj. Mm. Och jag låter en, kan man säga. Katti Sundberg. Hon hälsade väldigt varmt. Och hon är en av de följare. Ja. Och hon har skrivit, du är en härlig människa. Ja, tack så mycket, vad roligt. Och tyvärr hon kan inte komma och vara med. Nej. För att hon måste ha med sin mamma till ögonmottagningen. Ja, men Katti, nu vill jag ställa dina frågor. Hon undrar att du inspirerar och motiverar så många, samtidigt dig själv och alla andra runt omkring dig. Men hon undrar att om din framtidssatsningar, vad kommer bli? Det är alltså jag tycker det är jätteroligt att hålla på, som sagt. Jag fortsätter ju att köra, och jag känner ju inget liksom att jag vill stanna nu, som sagt. Det kommer ju komma ett... Jag har ju sagt att jag vill göra åtminstone ett Paralympics till, och det är ju någonting som jag kommer försöka kämpa för. Sen är det ju, 3,5 år dit, så vi vet inte, men jag kommer kämpa, och jag vill ju verkligen komma dit och uppleva den här grejen som jag har gjort 2 gånger nu, och få göra det igen, för det är så stort, och det är världens häftigaste känsla att komma in där, för som i London var en fullsatt arena liksom, i jublande och skrikande människor liksom, och det är verkligen inspirerande att få göra en sån sak. Mm. Det är verkligen, man lyfter verkligen som människa. Mm. Tack för att du finns. Fantastiskt. En varm applåd till våra kärlekar.